Trasan! Ja, nu är vi tillbaka efter att allting kraschade för mig. Och nu planterar jag träna här. Och som ni märker har man börjat springa ut några små mjöddrickande... Jävlar, han hoppat det. De har väckt en by! Ah! En vikingby! Dricker mjöd! Ja! Va? Okej, nu kan vi läsa lite. Kan jag klicka på det här? Ja, det kan. Warstown, okej. 25... grej. Gather in the amount of food and see how they affect the village. Ja, ah, mer frakt! Nu ska vi ge dem fina frukter här, mjödfrukter. Mer mjöd! Ha ja! Jag eat that shit. You plant some more fruit. Ja, ah, det är fan next. Well done, du är bäst på alla sätt och vis. Va? Vad är det här? Va? Är det där en mjödhall jag ser? Granary? Ja. Oh. Fast det är en bet till mjödhall. Building the granary porch, hello the villagers. Det är fyra gånger. Kom igen, krabba! Jävla. Åh, jävla. Det är easy. Okay. Mer köklingar. Kom igen nu, krabbjävel. Krabba! Vänta, gården flottar sig. Åh! De är skitglada! De skriker, de är överlyckliga! De tänker, nu jävla har vi snart råd med mjöd! Ja, mjöd! Plunder folk med det! Ja, det är det största framsteget någonsin! Skicket har islok med foder och plötsligt blubbar. Okej. Okay. Mjöd! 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 Vi vill ha mjöd! Vad är det här? Legolas? Exempel, because your first influence, det är en bra... Åh, en ambassadör som vill ha in mig! Vill du klättra upp på min sten? Vart är du? Bengt-Åke. Där är du, Bengt-Åke! Har du varit... Hade du däckat när du drack för mig mjöd igen? Kom igen nu, Bengt-Åke, plocka upp den här fjällan. Visa honom hur en riktig mjöddrickare ser ut. Kom igen, Bengt-Åke! This is so beautiful! Now I can fap. Wait, what? Select the rock giant and use its right mouse on the text bubble above the order. Ja, det fattar jag. Well done, their best spirits unlock their new abilities and the rock giant. Okay. Select a path with the granary. Specialization. Ja, fattar väl. Special are improved by of superlative. Ja. Det är specialiserat som att det blir så gärna extra food på minerals. Ja, jag fattar väl det. Some minerals on the right path to boost the village resources. Be careful not to break them. Nej, vad synd om det då? Precious metal. Kom igen nu, Bengt-Åke. Du har en gubbe på huvudet. Han är din fanboy. Han vill lära sig att dricka mjölk som du. Vi ser vad vi går för. Till och med krabbarna blev så goda att han började dansa. Play some minerals on the right path to boost the minerals resource. Ja, jag gjorde det. Excellent, the village species are given extra fruit and just... Wow, motherfuck. Prosit. Vänta, pengar! Nej, nu kommer det bli virge. This village has grown developed greatly since the white west. But you seem there is little life wrong on the surface. We can find a place to settle. Raise the death edge of 10 path using the rock giant's ability. Be sure to do it a far way on forward and pull. Kom igen nu! Ska vi se vad de här vill. Jag gillar bananer, jag gillar päron. Ja. Jag har en pilbåge, Robin Hood, jag gillar äpplen och jag gillar päron och jag gillar blommor och... Vad är det här för de jävla fjolla som gillar blommor? Blommor ska man bara ha ifall man kan göra mjöd av dem och jag tror inte du kan göra mjöd. Jag gillar kött, ja, det är bra. Men han gillar äpplen. Men han gillar päron. Och... Jag gillar... Diamanter! Hur känner du dig om diamanter? Jag har inte berättat om det här typen av... Ja, det är bäst för det att du springer. Är du färdig? Jävlar, vilken öken du gjorde. Ocean giant och mina ability use an enemy as a large desert. Make sure there is enough desert for the village to settle on. Grabba!
Krabba. Kom igen krabba, visa mig vad du går för. Vad pratar ni om här nu då? Mer mat. Jag gillar bananer, jag gillar kött. Robin Hood, han har en pinne på vattrygga. Vi är glada, vi har pengar. Krabba har börjat arbete. Där! En till by! Och det här är någon sån här konstig by. Just bla bla bla. Whoop. Wait, what? Vad är det där? Har du någonting med mig att göra så gillar jag att. Klick under project pub. Ja! Herregud. Wealth in use. Food in use. Desert hallway plus food for each animal within border. Ja, tack. De bygger annars i byggnaden och det behöver de väl för sånt. The kangaroo rats generates one food for each puff on the range. Specialists provide 5 extra food for each animal. Ja, det är en jävla. It seems this project also require wealth. Use the rock giants to pressure mill within the desert border. Ja, Bengt-Åke. You know what to do. Make guld där. Woo, vad är det här? Okej. Okay. Det är bya. De känner sig ganska glada, de är inte petiga eller någonting. Gör pengar, Bengt-Åke! Visa mig var du går här! Visa mig att du dricker med dig 3 år! Plus 30 000. Ja, nu genererar de guld här. This slowly leads to 10 wealth in use. You may increase making sure the village is active. Minerals can generate far more resources if they are activated. Click on the minerals to view the requirements for activate. Activate survey within 5 wealth in use. Okej. Ja. Mer guld! Boom! Jaha. Men nu har de dubbelt så mycket guld. Bengt-Åke med en svensk håller på. Så kan du väl göra ännu mer guld på den här fina bya. Han är lika mycket guld, men han är mer glåare. Krabba, kan du göra mer... Den här fula idioten. Krabba! Well done. Quartz are now activated. The quartz will now have a symbol as more wealth. Jaha! Jaha! De gör sådana här själva då, men ja, nu har de byggt ett eget jävla gruvhak här. Fan, nu har de ju guld och kan köpa mjöd. Nu har vi någonting vi kan plundra här! För utan pengar kan vi ju inte plundra dem. Let's continue improving village until they finish their project. Jaha. Fixer projekt du. Krabba här kan ju resa i varsel så länge. Vi behöver mer djur! Mer djur! Vi behöver mer frukt. Yeah, that's what I'm talking about. Pear. Fan, de här behöver också mer guld och sånt. Gå dit med dem. Fan. Ska bli girig. Oh, jävlar vad han hackar där nere! Jävlar! Fan, finns det ens no- Vad går du dit för? Du skulle göra guld här, sa jag åt dig. Idiot. Jag gillar blommor, jag gillar sol med moln, jag gillar päron. Jag gillar äpplen. Yeah. Interesting. Du behöver mer mat, vad är det för en jävla dålig by? Jag gillar kött, jag gillar diamanter. Men varför hämtar ni inte kött och diamanter då? Ni är ju beroende av det. Men det finns ju tillräckligt med mat, vad är det här krabbjävel? Varför har du inte gjort tillräckligt med djur? Gör ju där. Kom igen, krabba! Så ja, det
mycket bättre. Nu finns det tillräckligt att ta. Jag gillar... HAN GILLAR BJÖD! I HOLKAST! Det här är ett stort framsteg i människans utveckling. Vi har första människan i världshistorien som gillar mjöd! Och han gillar pengar också! Han är ju fantastisk! Alla jublar för att de firar! Han gillar mjöd och pengar! Det där är en sann viking! Jag fick nyss 1 miljon mer respekt för den här jävla Desert Beef. Fy fan vad härligt! Yes! Jävlar. Det är bra. Excellent work. You have performed the humans have strength. Bygg mer skog här. Berges. Vi kan bygga en teöken här. Jag vet inte så mycket om det just nu. Ja, dig berör jag mig minst om. För det vet jag inte alls vad du gör. Kom igen mina kära människor. Vi måste ju få tag i mjöd. De är glada, de är inte greedy. Allting är ju GG än så länge. Trä! Vad håller du på med? Ja just det, sten. Gör djur. Du gör trä. Du. Gör exotiska djur. Yeah, they did much. Oh, de kommer att börja bråka om mjödet! Se till att de får allting de behöver och ber om. Gör djur till dem, de måste ju leva. Vart är Börje? Där är du. Kom tillbaka. I need you. Skola, vad ska ni ha det till? Technology, oh you shit. Mer trä, mer skog. Gör lite guld också så de blir glada. Du, gör så att de får technoloid här. Jag gillar kött, jag gillar päron, jag gillar päron igen och ja. Awkward. Jag gillar hundar, jag är bra, vargar, det är bra. Men ingen bryr sig om ditt jävla äpple! Jävla fjolla. Ja. Så ni vill ha en skola nu va? Men lolle granary. 30 mat vill ni ha och BAH! Men mer än vad jag trodde det. Vad har du att göra då? Du med! Mö har du att göra då? 30 mat, det är knappt man får tagit. Mer hönor! Kom igen krabba! Jaha. Trevligt. Nej, vad fan är märkligt man ser då? Jag hade. Det är två städer jag har, de är båda glada, han är extremt bra. Två byggnader. Men ni har snart maten så det är lugnt. Det har snart ni år. Fan, den är ny, det märker jag inte. Ingen vill flytta därifrån för det är så underbart på alla sätt och vis. Käften! Mer mat. Kommer jag bli färdig med ett jävla mjötbryggeri här? Eller ni får låta. Ni sitter ju bara och babblar om päron och kött hela tiden, har ni inget intressant eller? Och du damner, vad fan, jag minns att det var en fin kille. Ska jag berätta för dig en gång, då var det en fin kille. Han gillar mjöd och pengar. Sen tog spelet slut. Ja, det var en hemsk historia. Vad är det här? Varför har ni så lite mat? Vi ska ha 30 mat. Mer mat. Mer mat, skynda dig. Fan, de äter ju mer mat än vad de gör mat. Kom igen, grabbar! Fortfarande väl... Va? Varför är det så lite varför är det här tomt nu? Va? Borde jag gått tutorialen?
Så där. Och nu är hönspott. Nu fan, ni ska ju ha er skola för fan. Nu fixar jag ut. Vad fan var allt det där om? Hur går det för er här förte? Era in... Det går inte bra. De behöver lite teknologi. Mm-hmm. Väldigt brist på mat, ja. Gör det här om till swamp. Vänta, va? Jag gör om det till swamp, jag bryr mig inte. Ambassadör. Hehehe. Blir du glad här, va? Jag bryr mig inte om den här stan, vi har en ambassadör. Gå runt och gör vad fan vi vill. Snart har vi ett djur. Jag borde gärna göra det här nu när jag tänker efter. Ja, de har byggt skoljävel! Ja, och granary. Nature's looking promising, but it could even be better. Have you trained Mickey? That's impressive. Ja, det har jag gjort för länge sedan. De var också en ambassadör. Toppen, för fan. Mörden. De är väldigt bra de här människorna. Är bra. Upgrade it! Food! Blåbär. Krabba, har inte du typ mat att göra eller någonting? Ja, men det var väl värt. Bygg på min kära by. Underbart. Kolla lite på byarna här nu då. Den här är ganska chill. De här börjar bli greedy. Oh, ja. Jag kör lite er border. De börjar bli greedy, ja. Vet du vad det betyder? Mer guld. Ja, ja. Gör mer mat och vatten med det. Jävlar vad mat det produceras, de är ju överlyckliga. Kan inte börja göra ett nytt projekt igen eller? Vänta, va? De börjar prata jul, vapen, stridsyxor. Har de börjat gått igenom vikingteknologins utveckling? Snipersikte, tärningar, spel. Varför ser jag inte någon som pratar om mjöd med i allt det här? Vad är det för fel på er? Vad fan är det för fel på er? Ja, nu. Undrar att en pratar pengar, det är bra det. Prata inte miljö då. Ni börjar också prata som nödrätt. Fan.
Ni bau, bäblau. Herregud, Lars-Åk. Det här är ju utomordentligt. Han är ju tänkt på att göra något nytt. Oj. Misklick. Jaha. Jag ser väldigt... It seems the plot is doing fine, but not really advancing much further. You can always make Bridget big and increase the properties. De är inte greedy längre om efter kriget. De är ju skitgreedy och de har byggt upp allting och... This village is thinking about starting a war! Du, Lars-Erik, bor... Hon sa mjöd! Ja! Hon sa det mjöd! Han sa också mjöd och de funderar på i kriget. Det är ju de riktiga vikingarna. Varför håller jag på att satsa på att bygga den här när de fucking kan göra krig där? I will never know. Mer trä. Ja, vi bryr oss. Oh, alla gäller mjöd, alla gäller konst. Ja, mål vikingar som dricker mjöd och... Oj, ja. Gud, det är bra. Jag kan ju inte ens hålla koll på vad som händer för att det blir så överlycklig. Jag ska bara få ta så att vi är färdiga med den här. 100 mat behöver och technology också. Technology är svårare på dagen. Nu kan vi uppgradera den här i alla fall. Vi får helt enkelt göra så här att krabba med havet. Får gå och göra ett nytt hav. Här. Iväg med en krabbjävel. Flask då. He's thinking about starting a war. Oh ja. Det är fortfarande. Nu har vi över 100 mat med den teknologi vi behöver över. Wait, what? Så vi behöver teknologi. Det finns ingen plats jag kan sätta det. Förutom här och det förstör ju den teknologin. Åh gud, det här blir svårt. Vad ska jag tjäna på det där? Och ja, nu har han tillräckligt med teknologi i den här byen. Ja, nu har jag vunnit ett krig, men de här är vikingar och... Vad fan har de byggt nu? Ja, vad ni på med? Ja, det går fort framåt nu. Jävlar, vad fan är det fortfarande?
så jag tror inte ens det är något ställe som genererar ord. Greed är de. De är det ganska kolla. Jag undrar att... fan, de är ju snart färdigt med här. Hur är det med dem här då? Ja, de måste ju vinna ett krig och... ja. Vet du hur det är konkret? Varför ni så mycket teknologi? Det kan vara en idé att plantera något där, men... Oj, fjolla! Trä! Här! Ska vi kunna byta ut den liksom? Inte just nu. Får ju inte plats! Det är bara en massa technology för det här då. Jag bara fortsätter plantera det här. Fast alltså lite space för det. Fast du kan ju plantera utanför så den blir starkare. Det är inga problem. Det ser väldigt dåligt ut. Lägg det först. Så blir gruva starkare. Jaha. Det var tvärtom. Vadå barack? Men ni behöver ingen barack. Ni vann ju ingen krig. Ni är dåliga. Dåliga förtjänar inte att vinna en krig. I do wonder if it would be an idea to actually do something. Men gör herbs här då. Ful här också. So that's how you do it. Nu kommer de här kunna bygga det så då är inte det bekymret längre. Någon av er, du skulle plocka upp en ambassadör. Där är han. Unius, är ni krigshetsiga? Greedy är ni? Nej. Krigshetsiga. Ni har vunnit krig! Helt glada heter det. Jävla bakade bub ni har här då. Det ser ut i andra stan. Så, intressant är ni. Jag vet inte vill ha mördat för lite för länge. Men ni är lite såhär halv... greedy. Får ett öga på er. Här! Nu kommer gröna slemgubben som tar upp det.